Sebastian Martinez, MMA med Femi Fernando González som besegrade Roberto Pascuch via enhälligt domslut, Tough Superior Challenge. Ja, Fernando, det var en väldigt tuff match. Han visade, ja, han hade mycket att sätta emot i helhet. Vad tyckte du om matchen och kom din prestation? Från början så kom jag in ganska dåligt. Det var för att jag var varm och sen så stod jag där ute och du vet, det här är ju en hockeyarena liksom. Så det är ganska kallt där ute. Så jag hade skitsvårt att värma upp igen. Så jag fick ju vänta där ute till de andra gick sin match. Och sen så blev jag kall i kroppen och sådär. Och så du vet, från början så kom jag inte riktigt in. Men ju längre in i matchen så kom jag mer och mer in och liksom, jag såg till att vinna. Var ju matchen väldigt högt tempo, väldigt underhållande match. När du var där i de här slagväxlingarna, hur tänkte du, hur kände du i en sån tuff match? Tack så mycket. Nej, det är bara att hålla sig fokuserad och liksom, du vet, alltid hitta vad man håller på med. Liksom. Det är lätt att, du vet, där inne är det ganska tufft. Det är inte många som går in i en MMA-bur och slåss, men det är ganska tufft att göra det. Och liksom, det tar på en ganska mycket. Det gäller att vara fokuserad och liksom veta vad man ska göra i alla lägen. Du började dra ifrån mot slutet, särskilt i den tredje ronden började din striking verkligen komma igång. Det såg ut som att ett avslut nästan var på väg. Trodde du att du skulle kunna knocka honom? Ja, jag kände ju det. Jag träffade honom med hårt knä, tror jag. Och sen så satte jag upp mycket kombinationer, boxningskombinationer och sådär. Och då kände jag att avslutet var nära. Men du vet, man ska aldrig ropa hej förrän det är över liksom. Och var du överraskad att han lyckades stå emot dina bästa slag där i den tredje ronden? Nej, du vet, jag släpper och sen blir jag, åker jag ner. Åker jag inte ner så bara matchen fortsätter liksom. Det är bara att hålla sig fokuserad. Man kan aldrig räkna med avslut, man kan aldrig räkna med att tiden går ut. Det kan inte ta 50 sekunder eller så kan det ta 3 ronder. Men han är tuff, han var jävligt tuff, Roberto Pastor, så jag tror att man kommer få se mer om honom i framtiden. Ja, absolut, det tror jag också. Och det var ju en härlig stämning här i publiken. Latino derby, Chile mot Argentina. Vi kunde höra dina fans och vänner hela tiden. Jag ska bara rätta det där lite. Jag är inte från Chile. Mamma är från Argentina, pappa från Uruguay. Oj, ursäkta, my bad. Jag är delvis argentinare, men jag fattar vad du menar. Men det var mer att jag har ganska många här. Jag bor i Fittia, så det är ganska 10 minuter med bil. Så hela familjen var här och alla var här och stöttade mig. Så det känns skitbra. Och kunde du höra dina vänner och nära och kära under matchens gång? Och vad betyder det för dig? Jo, det är klart. Man samlar energi därifrån. Man tänker liksom, okej, de är där. Men det är klart, man håller sig fokuserad. Det är inte som att det är över liksom. Jag är mitt i en fight. Jag kan inte bara, men tjena. Utan man måste hålla sig fokuserad under matchen. Men det är klart, man får ju positiv energi och liksom, man mår ju bättre. Så det är perfekt. Och innan den här matchen så kom du från en kontroversiell förlust på poäng. Och hur känns det då att kunna återkomma till vinstkolumnen på detta sättet? Jo, det känns riktigt, riktigt bra. Och liksom det, som sagt, jag har haft otur hela det året med matcher. Först The Zone, som blev snubben skulle möta, han dök upp på invägningen. Och sen andra gången skulle möta Cage Warrior som inte blev av då. Men nu fick jag i alla fall min match och det var mot en tuff snubbe. De frågade mig, de hade lite motståndare till mig. Och jag ville ha den tuffaste liksom. Jag sa, fråga inte mig de frågorna, ge mig den tuffaste. Det är ingen snack om saker liksom. Och sen så blev det som det blev. Jag vann. Ja, men det var en riktigt bra prestation. Fernando González, en kalang att hålla ögonen på. Fernando González, muchas gracias. Tack så jättemycket, gracias.